Du kom från träningen och knycklade ihop ett papper. Vad stod det på det? Nej, det stod en tropp först och främst då. Och lite fasta situationer och lite om träningen. Och truppen, ja. Hur tänker du kring laget? En hel del byten förstår jag jämfört med senast. Valdelotta är ju borta på grund av karantänen. Eller så vilar vi Bedoya. Och sen så gör vi en byte på högerbäck. För det är också nödvändigt för Erik Wahlstedt har problem med fotled igen. Så därför är Emil spela. Då är det alltså en backlinje med Kraft, Baffo, Låret och Uronen. Och det är en otroligt ung backlinje. Ja, det är ungt. Äldsta målningen är 21 år gammal. Då. Men de är duktiga. De spelar i sina respektive landslag och gör det så högt som i A-landslaget i Finland. Och Låret och Baffo är 21, Emil, U18-19. Så de har de är jättetalangfulla och är du god nog så är du gammal nog. Har du någonsin coachat en så ung backlinje i en match? Nej, inte på den nivå här. Alltså, inte i en toppmatch som det här blir. Resten då, framåt. Du väljer att fortsätta med Sörum trots att han är lite sliten kanske? Ja, men han tränger matches lite så får vi se hur det går med hans vador. Då. Men han har varit lite trött på de senaste matcherna. Jag hoppas att det släpper för honom då. Så centrala mittfältet som de har varit jättegod mot Celtic. Bedoya blev vilt och Nordmark som också har spelat bra på det senaste får spela ytter. Och Kristoffer Andersson fortsätter som vänsterytter. Hur ser du på matchen då? Är det ni som kommer att gå ut och försöka föra den här matchen eller hur tror du att Djurgården kommer att agera? Djurgården, tuff match mot Djurgården. De har väl spelat 14 raka matcher utan förlust. Och det är klart det är stor respekt av det. Nu vet jag att de kryssar rätt ofta. Då, men vi måste jaga poäng. Och Allsvenskan betyder en hel del för oss. Också med tanke på nästa år. Så måste vi bruka de matcherna till att bli bättre som lag. Alltså vi tycker vi spelar en bra match mot Celtic. Får ett sämre resultat än vi önskade. Men vi måste jobba med vårt spel och det måste vi göra i Allsvenskan och sen ta det med i det Europaspel vi får. Tror du det är många som går och tänker på den här tisdagsmatchen? Jag hoppas inte det. Alltså jag har brukt tid själv på att få ut av systemet för det var rätt hårt tycker jag. Alltså, hårt för killarna för det gjorde de. Jag gav dem lite statistik som vi har fått för UEFA idag. Alltså vi löp mycket längre och mycket mer än Celtic. Vi hade väl 150 passningar mer än dem som hittade rätt person. Vi hade en större boll innehåll. Så allt var tydligt på att det var en match som vi på många måter ska vinna. Då. Men fotbollen är inte sån. Fotbollen är inte statistik. Det handlar om att göra rätt ting och få de bägge målen och det gjorde inte vi.